Socialdemokraterna och tänker kandidera till EU-parlamentet för partiet. Ett exempel på en offentlig person som inte är inne i politiken och ett av flera exempel på en journalist som växlar om från granskare till politikerrollen. Det gjorde ju till exempel också Jens Ulva. Alltså det kan ju kanske inte jag
med att det fanns dialektalvariation på 1600-talet, precis som det gör idag. Ja, han har nog ett småläst ursprung. Ja. Men sen är ju frågan hur vi ska stava det också, va? Ja. Och jag tänkte, har du sett det där skrivet stavat någon gång? Nej, inte mer på vanligt modern svenska. Okay. Ja. Nej, men det första man ska säga det är ju, och det tycker jag är en ganska rolig poäng egentligen, att brukar jag säga det här ibland på lite eget sätt. Och sen är det klart att det fanns ju böcker och framförallt Bibeln kan man ju ta som normgivare som man liksom ändå skulle följa den. Men jag tror till exempel så här att om vi tar det här första ordet vi, så om jag nu hade varit som du här så hade jag stavat det W-I-J, alltså W och sen invar jag